satt med Olle Weggern. 2009. 25th of August. Pretty big. Okej, nu sitter vi här i bilen. Vi är på väg till filmhuset på Gärdet. Vi ska göra Hål i väggen. Hål i väggen är alltså då ursprungligen en japansk tv-show. Men är det här bara? Det är hål i väggen då. Och sen ska man försöka ta sig igenom den här hålen då utan att ta sönder väggen eller ramla i vattnet. Jag valde ut två killar som jag vet kommer att rocka. Som de är fysiska. De har känsla för timing, för det är väldigt viktigt med, eftersom väggen åker mot, va? Damn! Jag känner mig segervis idag. Ja, vi börjar närma oss här. Ja, nu börjar vi närma oss. Vi ska höra Filminstitutet. Och här har vi publiken som ska kolla på oss idag. Nu går vi här till ingången där vi ska spela in. Det är på. Jag tycker det är lite fåfängt. Viktigt med uppvärmning. Det känns bra. Det är nu ungefär 10 minuter kvar när vi kör. Nu är det snart dags. Hål i väggen. Alexander. Hur känns jävligt bra, jag står här med Erik. Det är han, är våran lagkapten, kan man säga. Ja, lagkapten. Det är du som är lagkapten, Morgan. Ja, det... Vi ses snart. Ja, håll i väggen, klart. Klart! In, gör sitt jobb, ut. Jag skulle säga vi vann. Nej. Nej! Eller vann vi? Jag vet inte. Jag vet inte. Jag kommer inte. Vann du? Du? Jag vann, tror jag. Eller?